Jag heter Matilda, jag är 20 år och har pluggat här på Colegio Internacional i Alicante sedan november, så 7-8 månader. Och haft jättekul, och det är en väldigt liten skola men väldigt bra. Man har känna alla väldigt mycket, och det är 4 fantastiska lärare som hjälper en med allt, och man blir som en liten familj. Man lär känna väldigt många nya människor, och man har alltid roligt på lektionerna, skrattar och gör mycket saker tillsammans även utanför skolan. Me llamo Matilda, soy de Suecia, tengo 20 años y he estudiado en este colegio casi 8 meses. Y es una escuela buenísima, con profesores muy buenos, y es una escuela pequeña, pero muy bueno porque somos como una familia. Y hacemos cosas aquí en la escuela juntos, pero también fuera de la escuela. Y si tuviera que elegir una escuela para aprender español otra vez, elegiría la misma escuela. Gracias.